Ja, hej, hej och välkommen till Backlandes Youtube. Idag är frågan den om, kan man göra en träskruv? Ja, det kanske man kan. Men jag ska inte göra någon sån här träskruv. Vi ska titta på vad det är för träskruv jag ska göra. Jag ska alltså göra en skruv i trä. Närmare bestämt i björk. Det här såg jag ju i fjol, tror jag. Någon björk som stod utanför här. Och det är ju... Ja, det har limmat ihop två halvor. För man kan ju inte svarva av en hel stam, för han kommer ju att spricka. Utan nu är det hyvlat och limmat ihop. Och sen har jag klivit ner han till... Så han blev 65 i fyrkant. Och sen körde jag av hörna på den så han blev 65 i åttkant. Och sen hyvlade jag lite till uteläggare. Och sen satte jag upp han där borta i... Ja, ni ser att det är lite spånigt där borta i träsvarven. Men hur som helst så blev han väldigt bra. Jag tänkte att jag skulle svarva i metallsvarven, för då är det ju lätt... Nu ska han ju vara cylindrisk och det är ju, ja, jag fick ju hålla på ett tag. I metallsvarven, det kan man ju bara köra av han så blir han ju cylindrisk. Men jag har fått han väldigt bra, om jag får säga det själv. Han är 61 mm. Och nu är det som så här att jag fick gå efter, för jag hade ju nämligen en hålsåg som var den här diametern. Och när man har borrat ur dem där och putsat dem lite så blev den dimension fick den här staven bli. Och nu är det tänkt så här. Han går väldigt tajt i det här. Det är nästan lite för tajt på sina ställen, men vi ska justera det där. Han går alltså rakt igenom den här. Det kärvar lite, så jag får putsa lite och greja lite. Men tanken är den att... Jag har gjort en specialare här. Det sitter alltså tre sådana här klossar. En, två, tre. Och i den här då, har jag sågat in ett spår. Ja, ni ser att jag har ritat henne, fast åt fel håll. Jag har sågat åt det andra hållet. För jag vill nämligen, och vi får väl se om det blir rätt. För jag ska ju ha en vanlig högergäng på skruven. Det är sågat ett spår här och sen har jag gjort en sån här. Det är, man kan ana här att det har varit en klinga, så det är väl lite mer stål än vanligt plastjärn. Och slipar han vass här på mitten. Sen har jag gjort en ställning här nu. Och nu har jag mätt ut det här så... Stigningen kommer att bli ungefär, ja, 12-13 mm per varv. Om man mäter. Ja, det får vi väl se när vi blir färdiga. Men hur som helst så är, stoppar man i den här, ni ser det är en liten potta borrad där. För att den ska i här. Här, på den här bulten. Den pressar man ner. Då pressar man ner den där kniven. Lite snett i det här hålet här under. Om det syns, ja. Ni förstår väl. Så kör jag ner den här. Kör jag ner den här kniven. Då tar det ju stopp naturligtvis. Men om vi hissar upp den. Då kan vi köra igenom. Men nu är tanken den att jag ska nämligen pressa ner den här med hjälp av de här bultarna. De kanske blev lite för korta, men ja. Så man sätter lite press på den. Sen ska jag skruva igenom den här. För då vill han skära i den vinkeln. Och då får vi exakt stigning, samma stigning på hela. Och den här är ju... Nu är den här en meter lång.
Men jag ska ju köra en halva. Så jag kör fram hit ungefär då. Och så vi får väl köra några gånger fram och tillbaks. Och pressa på lite undan för undan. Så hoppas jag att vi kommer i samma spår hela tiden. Och när det spåret går lätt och fint, då är det dags för nästa moment. Då ska vi montera en överhandsfräs här. Med en sån här liten bit på. En 90 graders. Som sitter här. Han är stationerad i rätt djup i överhandsfräsen där. Och när jag gängar in den där då. Då hoppas jag att det ska fräsa gängor i den där. Så är tanken. Vi får väl se hur det går. Nu är det lite jobbigt att svarva en sån här stång om man gör fel. Så vi får ta det lite försiktigt. Men nu ska jag i alla fall se innan jag börjar på pressa ner den här kniven. Så kan jag ta ur den helt. För jag måste sätta fast den här i bordet. Och sen sätta på någonting och vrida med det. I andra änden. Något handtag. Helst skulle jag vilja ha någon borrmaskin eller någonting som skulle köra den här rakt fram och tillbaka. Men ni ser att det kärvar på sina ställen här. Men vill jag försöka reda ut det där, så det är det jag får greja lite med. Så jag ska putsa och greja så får vi se om vi får till det där. Jag tror att det, ja, nu har jag tagit en ljusstump av den här Lucia-kronan, så jag vet inte om det blir någon Lucia i vinter. Vi får väl se. Jag tänkte jag skulle dra på lite sånt här. Jag vet inte om det gör någonting. Det blir lite halkigare att tänka. Jag vet inte. Jag är lite rädd att hälla på olja också, för då kan det bli så att det sväller så vi aldrig får bort. Och sen har jag skruvat fast ett handtag som ni ser här. Det kärvar lite på något ställe, men det går. Jag kan inte ha den och lättare, för då blir den där och svingar hur som helst. Och så säger vi att vi skulle börja här jämst med. För jag behöver inte skruva ur den helt. För jag kommer ju att fräsa någonstans här. Så jag vill inte skruva ur den här när jag väl har börjat. För det är inte säkert att vi kommer in i samma spår någon mer. Men då ska vi alltså ha en stopp här. Jag får inte backa längre än hit. Sådär. Då ser jag den att jag får bara köra någonstans dit, inte. Det där är absolut max. Innan han går ur här. För när han kommer ju fram här så småningom. Och här någonstans börjar det ju fräsa. Och den blir ju att fräsa ända utifrån.
För sen ska ju den där kapas på mitten sen. För det blir ju två skruvar, tänkte jag. Men vi ska se om vi kan... Nu har jag dragit ner den. Jag har ju borrat hål i den här... I kniven där. Så han inte skulle halka fram och tillbaka. Och sen spänner vi bara med den här. Men nu når inte den där ner, så vi får lägga någonting emellan här. Och jag har ingen aning om hur tungt det går. Och lite måste vi ju ha, så han börjar på gänga av sig självt. Och för det första ska vi inte börja där, utan vi ska ju vara här ute. Där. Vet inte, blev det något hack där? Jag tror det blev ett litet märke där, om det hälsar det. För nu kan jag snurra lätt på. Så drar vi åt den här lite då. Ja, nu sitter han då fast. Vi provar väl, får vi se om jag orkar dra. Hur ser det ut? Jo, visst blir det räfflor. Jag tror att vi kan nog ta ner djupare ändå. Frågan är om han följer med tillbaka. Är det för lite, då kan man spåra ur. Och det kör. Han ville spåra ut lite på tillbaksvägen. Ja, men det där tror jag styr ganska bra. Åh, jag har varit trött. Nu är det ungefär 17 mm mellan gängorna blir det. Hur blir det? Ja, det blir väl den spiral det blir. Det är väl inte så petigt med stigningen. För i nästa
I nästa nummer ska vi försöka göra en mutter om vi får få några gäng i den här till början med. Men jag tror inte vi behöver köra något fram och tillbaks, utan det räcker med det där som är. För fräsen, han vill ju inte åt något särskilt håll, utan han följer ju med här och fräser. Som vi gör. Men ja, då får vi väl försöka göra en hållare till den där fräsen på något vis då. Nu har jag gillrat fast fräsen här. Och han är tjuvkopplad med kattstrypare och sen... Jag tror att vi måste köra samma på alltihop på ett djup. För har jag kört en gång, då har vi inga räfflor kvar här att åka i med den här linjalen. I så fall får man sätta i. Ja, ska vi köra någonting mer så får vi göra någon annan modell som styr i de frästa gängorna. Men jag kör igång. Nu är jag i den där änden där borta. Så, ja. Vill ni mig något så är jag i den där andra änden. Det blir åtminstone spån. Sen får vi väl sätta upp en där i svarven och putsa lite så. Men nog blir det där gänget så det håller i. Det är jag ganska övertygad om. Och nu har jag kört så långt så nu tar det i det här. Men längre behöver jag inte ha. Det räcker det. Och så ska jag köra lika i andra änden. Och sen får man sätta upp han i svarven och slipa av han lite. Ser ni skillnad nu? Jag kom ju på det efteråt att nu jag har flyttat fräsen 10 mm bara för att den där kniven som styr stigningen, han gick ju precis emellan naturligtvis. Om man kan gå mitt emellan så gör han väl det. Men å andra sidan skulle jag vilja kolla det. För nu gick ju kniven har ju gått nu mitt i det han fräser bort. Så nu ska det bara putsas lite grann här. Så det där blir ju ändå bättre. Men nu ska jag flytta över den här apparaten. Och så fortsätter jag att skruva ur den åt det där hållet. Så får jag en gäng. Då räcker det till två i alla fall. Även om jag skrotar den där första 3 decimetrarna. Och sen får han lite putsning i svarven bara då.
Så där, nu har jag kört så långt det går. För nu kommer ju, nu kommer vi ut i det här andra, första fräsningen här. Och då hoppar ju den här ur, han kan ju inte hålla takten. Men ja, nu med facit i hand så skulle man väl bara ha kört så här nu då. Det här är ju den första. Det går väl att svarva en stång till i och för sig. Men jag har ju kunnat bara, om det har fått det så här som det var på den här sidan, så kniven, eller fräsen går precis där kniven är, så fräsar han ju bort den här äfflan här. Då blir det ju jättefint. Och då har man ju bara kunnat kört i den där och kört hela alltihopa rakt igenom. Så då har jag fått i alla fall 2 decimeter till innan det tar slut på stången. Hela kan man ju aldrig få. Men jag tror i och för sig att det räcker väl med att kapa den där på mitten, för de är ungefär 3 decimeter nu då. Så får vi väl se om det blir någon tillverkning av mutter. Men ja, det får vi väl utreda hur vi ska göra den på förvis. Ja, svettig och dammig blir man ju i alla fall. Det är ju kvavt ut, alltså man, ja. Hur som helst så vill ni se mer sånt här, då klickar ni det väl det här på i hörnet på prenumerera. Då kommer det ju notiser om nya filmer. För det händer alltid någonting här. Vad det nu är. Annars får ni ha det bra, så hörs vi. Hej!